Fan, det är grejer överallt här. Alltså jag gillar verkligen att gillar verkligen mat, alltså laga mat eller äta god mat, men paradoxalt nog så finns det liksom inget som irriterar mig mer att lägga pengar på. Alltså jag pratar ju om så här, mat i vardagen. Jag tror det började när vi fick barn för 7 år sedan. Men ni vet, då är man bara en person som jobbar och vi skulle köpa den här jättedyra lägenheten. Och men jag började vara ekonomiskt orolig och då började jakten på röda lappar. Och den jakten har fortsatt. Jag ska se nu hur många röda lappar vi har. 1. Det här smöret vet jag var en röd lapp. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Det här är en röd lapp, men det står extra pris. 8. Det här är liksom världens minsta frysfack. Frysen är för övrigt inte till för att liksom spara bokgrönsaker från Findus. Den är till för att spara rödlappar. Alltså det jag försöker säga är att det här har sagts förr, men man ska liksom inte handla det man är sugen på. Åh, salsiccia-pasta. Här var det salsiccia-färs på därför. Det måste vara en rödlapp. Så man ska ju handla efter säsong. Och kanske också ta tillvara på det man ändå har. Kolla här då, vad gjorde det? Havtornssylt. Va? Det är kul. Plocka lingon från dagen sen. Lingonsylt kan man göra själv till exempel. Det är jättebra. Eller har man äpplen så kan man ju göra äppelmos. Och har man inte äpplen så finns det ju andra sätt att hitta dem. Jag tycker så här, har man tillgång till äpplen, då tycker jag att det är nästan kriminellt att inte göra någonting av det. Alltså speciellt nu när det har varit så här äppelår i år. Det är så här, naturen bokstavligt talat ger dig gratis mat. Det är bara att förädla. Det finns liksom, det låter löket här, men jag tycker att det finns nästan inget trevligare än att sylta och safta. Jag tycker det är underbart. Och är man lite så här slö som jag är, så kan man faktiskt skippa ju att skala äpplena, för det är väl det som är lite tidskrävande. Kan man bara skippa, speciellt särskilt om de är röda, då får moset lite så här rosa ton. Ni vet de här man köper i affären, det ser ju rätt trist ut med äppelmos. Men gör man det själv med skal, det blir liksom lite rosa skimrande. Väldigt fint. Ett litet trix man kan göra, eller kan jag? Jag vet inte om det funkar, jag har aldrig testat det. Men ni vet om jag gör så här 1-2-3 lag, alltså en inläggning med rödlök, kan man liksom addera lite rödbeta i, alltså om man kokar med det i lagen, då får den liksom riktigt så här knallröd färg. Och det bör ju nästan gå här också, va? Det borde gå. Inte mycket, det tar ju inte smak, eller det är så otroligt lite. Så fiskar man bara ur den sen när man är klar. Det här är lite bäcket då, alltså man behöver ju inte sila den, men om man vill ha den slät, då måste man ju sila den efteråt eftersom man inte har skalat den. Man kan skippa det också, men har man ett barn som inte gillar biten, då måste man sila den. Jag gör det lite urklag, jag har inget annat, men det ska väl funka ganska bra. Den här blev ju jättefin, alltså nu är kylskåpet helt tokfullt. Regel nummer 1 är så här, att äta upp kylskåpet innan man går och handlar, men jag vill bara testa min teori här, just den här, att man inte så här, köp det man är sugen på, utan köp det som det är bra pris på. Ska vi köpa lunch nu? Bingo. Eller ännu bättre, bingo.
score. Salmalax och fisk. Snacka om att vara medberoende. Nej. Alltså nu hade jag ju bara flax och hittade både torskfilé och hälleflundrafilé till kanonpris. Helgen är räddad liksom. Grejer här. Och en sån här salmalax, en sån vill man ju inte steka sönder. Och, jag menar, den här kostar 54 spänn, det är halva priset, det kostar över 100 spänn. Annars är det är lite väl pricey lunch, såklart. Men man kan inte tacka nej till den. En sån här vill man ju inte steka sönder. Så jag tänker mig att det får bli någon slags ceviche kanske. Okej, nu blev det här lite så här kockduellen. Jag ska lära er hur man gör en ceviche. Det kan ju inte jag. Jag är väl ingen expert på att laga sånt. Men jag tycker så här, det som är så himla trevligt med tacos med lite finess, det är oftast att man blandar liksom tre smakgrupper på ett snyggt vis. Alltså en ceviche ska väl ha mango i sig, det här råkar vi ha. Men det borde också gå ganska bra med ananas. Jag såg att det var kanonpris på den där nere, så jag köpte en sån också. Alltså man tar något sött. Och så adderar man syra, gärna kanske lime då, eller kanske citron. Och något starkt, och salt såklart. Kolla, jag hade faktiskt habanero, det är fruktansvärt starkt tycker jag är rätt känslig. Blandar man det blir så jäkla fin smak. Och sen ska man såklart ha koriander, annars har man en barnmun om man inte äter koriander. Och sen resten får bara vara allmänt skåprens i kylen, vi får se. Är man så här duktig liksom och spar pengar och köper rörlappar, då tycker man en gång eller vartannat år ungefär, då får man ta de pengar man har sparat och lägga dem på en middag, så något riktigt, riktigt dumt. En sån värstig middag. Så tänk, det är min filosofi. Okej, ska jag berätta vad det kostar då? En hel del såklart. För två personer på lunch, jag sa middag i den filmen, men är det i filmen här, men det var faktiskt lunch. Nej okej, 6795 spänn. Sen så måste man väl också slänga på lite dricks va? 10% på 6 och 8. Ja. Ja, nästan 7500. Då tog vi inte ens vinpaket och sånt där. Man brukar bli ganska packad av den här vinpaketen. Kan man skippa. Känner vad ändå lunch, eller hur? Jag ska inte försöka övertala någon heller att det var värt det. För att det kan ju bara du själv avgöra. Men är man intresserad så... Jo, det var värt det. Vad ska jag säga?